det kan vara lite jobbigt ibland och det kan vara man kan känna sig trygg ibland och så. Det beror på vad man ska göra. Det kan kännas jobbigt på natten för det, man kan ju vara lite trött och så då. Jag skulle säga att det är roligt ibland när man när man kommer dit då kanske man är lite nervös, men sen så kommer man bli trygg för alla sjuksköterskor och så, de är ju jättesnälla och så. Så då behöver man inte vara rädd.